Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Idag så blir det en jättekul video. Ni uppskattar verkligen den senaste, så jag hoppas att ni är lika taggade på den här videon också. Så idag blir det då helt enkelt en Shein try on haul. För att jag på Black Friday så shoppar jag lite saker därifrån. Så jag tänkte att det skulle bli kul att visa upp det nu. Alltså jag har inte öppnat, eller tre grejer har jag öppnat. För att ena var min nyårsklänning och sen var det några saker jag skulle fota i som jag måste öppna nu. Men jag har försökt, alltså jag verkligen vill öppna den här. Oj, just det. Ni ser ju hur stort paket det är. Alltså det är helt sjukt. Alltså det är verkligen skitstort. Så att det finns nog gott och blandat där, kan jag verkligen säga. Ser ni, jag har blivit freaking brunett ifall ni inte så min senaste video då vi färgade håret. Men ja, alltså jag trivs verkligen i det. Men alltså det är så sjukt konstigt. Som speciellt nu när jag har en vit tröja. Så ser man verkligen hur mörkt det är. Men yes, nu ska jag sluta babbla utan vi sätter igång direkt. Så till först har jag helt enkelt det jag har på mig. Så det är då en vit hoppari. Jag äger ingen vit hoppari, så att jag tänkte att varför inte nu. Alltså jag har sett att det var någon annan som har köpt en sån här hoppari därifrån och hon var nöjd. Så jag tänkte att varför inte testa den. Så att som ni ser så har jag då öppnat upp den här. Jag tänker jag kan byta vinkel så ni ser bättre. Så yes, så här ser då hopparin ut. Alltså den är ju lite så här längre. Så det är ju bra, men alltså jag vet inte, den är typ lite, alltså den är mycket mer annorlunda än andra hopparis jag haft. Men det är klart, det är bra material. Alltså det är ändå tjockt. För vissa saker så, alltså som om man köper billigt, så är det riktigt så här tunt och see-through. Den här är ju inte så att, alltså det är ju riktigt bra och det är ju en jättestor huva och så här. Men man känner nog verkligen att det är liksom lite, ja, man ser också lite att det är som en billig hoppari. Så jag har velat ha en vit hoppari nu jättelänge, så att den här duger nog helt klart. Vi kör till nästa. Okej, så sen till näst så har vi en annan grej jag har öppnat. Det är då helt enkelt en sån här jacka. Jag vet inte om ni ser så bra. Alltså sån här som har varit jättepopulära nu. Men typ har varit slut överallt. Så den är som så här i en beige färg. Alltså jag tänker liksom att det passar så bra nu med mörkt hår. Och det gjorde verkligen. Så det har som så här två fickor och sådär. Men man ser ju nog att det är som billigt. Men egentligen var det ju som inte så jättebilligt. Alltså, på H&M är det som typ mycket bättre kvalitet. Eller inte, alltså den här är ju absolut inte dålig. Men ni vet, man känner ändå att det är som, alltså H&M's är ju bättre, eller känns bättre. Och den är bara 10 euro mer, så att på det sättet så är det liksom inte så stor skillnad. Men ja, alltså jag klagar ju verkligen inte. Alltså den är en sån här ljus färg som jag vill ha. Och sen så ser knapparna ut så här. Så det är riktigt nice ändå. Alltså det var det här jag hade på mig idag då. Men alltså jag älskar verkligen när man har så här mörkt hår och så har man så här ljusa kläder. Alltså I really love this. Ja, här kanske ni ser bättre. Alltså det är ju, det är klart, det är lite svårt nu när hoppar in. Alltså den är som stor. Så man kanske inte ser som så det är jättebra. Alltså den har ett sån här litet sån där grej sådär. Som de flesta sån här har. Men den är som inte så jättelång. Alltså jag trodde den skulle vara liksom längre. Ni ser där bak är den som längre. Men här fram så är den typ jättekort. Okej, här märker jag typ inte ens. Jag märkte nog att den var kortare här fram, men inte att det var som så stor skillnad. Okej. Okay. Jag gillar verkligen det med de här byxorna också. Yes, alltså jag är hur nöjd som helst med just typ den här outfiten. Så det blev riktigt, riktigt bra. Okej, nu är jag riktigt, riktigt sugen på att testa ett par skor jag har köpt. Ja, jag körde och chansade på ett par skor. Alltså det är typ samma person som har Boohoo och Shein har jag hört. Men jag är inte helt säker, men något sånt där. Eller det är inte samma, men ungefär samma. Men jag tror att jag tog det här i storlek 35. Och 36 var för stort på Boohoo i alla fall. Men okej, nu ska vi se. Oh, alltså det här ser ju så märkligt. Nej men alltså, wow. Alltså ser ni vilka stiliga. Alltså de är riktigt lätta också. Men jag hoppas inte att de här är för små. Det borde inte vara det. Alltså de ser perfekta ut ändå. Men jag tycker det ser typ lite lyxigt ut med det här gula här. Jag vet inte. Nej men alltså, de händerna är skitsnygga. Oh my god, jag måste testa på det nu. Åh, vänta, jag har ingen dragkedja så jag ska literally knyta. Okej. Okay. Oh shit, det här känns bra. Alltså, eller det känns som att det här kommer pass.
Alltså det här känns riktigt, riktigt bra. Nej men alltså, wow. Inte trodde jag att det skulle vara tjejer när jag hittar sån här. Men alltså de är så lätta så det känns riktigt bra. Nej men alltså, wow. Oh my god. Vänta, jag ska lägga på andra så ser jag hur det känns. Alltså de här känns jättemjuka och sköna typ. Okej, nu vet jag inte riktigt hur jag ska visa det här bäst. Kanske inte bäst att ha såna här långa byxor, men ni ser. Men det här var verkligen perfekta. Och så är det glansigt och... Men riktigt snyggt. Och det här var typ bara 20 euro tror jag det var. Men alltså... Shit, nöjd. Och så shit, jag förväntar mig på riktigt en riktigt stor flopp. Jag är bara så jätteförvånad nu. Sen tycker jag vi kan ta det här. Och det här är faktiskt inte till mig. Jag har köpt två saker till två andra. För liksom när jag bara höll på att kolla så mitt i allt så började jag hitta andra saker som jag tyckte verkar snyggt. Så jag tänkte att varför inte. Så, då har jag köpt en väst till Jona, min pojkvän. Alltså han har ingen och den här, så jag vet inte. Jag bara tänkte att varför inte. Den är så... riktigt bra ut. Alltså den är ju ganska stor. Så det borde nog passa. Alltså jag tänker att tänk snyggt med liksom en vit hoppare och en sån här under. Han har liksom ganska mycket sån här hoppare och sån där grejer. Så jag tänker att det kan vara ganska snyggt med en sån här. Så jag kommer inte testa den här på mig då utan. Men den såg riktigt nice ut. Alltså det känns som riktigt, riktigt bra material. Och sen har den liksom två fickor. Nej men det här är typ som min. Bara att mycket större. Och sen så står det här fashion. Och dragkedjorna är liksom jättelätta. Nej men det här var verkligen jättebra. Alltså det här går så bra nu just. Alltså wow. Sen kan vi ta bara någonting random jag hittat typ. Alltså det är såna här party grejer. Så jag var som så här att det här ser jättenice ut. Det kostar typ 13 euro. Så att det var ju som inte så... Alltså ifall det ska vara shit så är det som inte så paha. För jag fyller liksom 18 i år. Så då kommer jag ju vilja ha någon slags liten festgrej. Men det är ju först i sommar så att jag tror det kommer bli corona. Läget kommer att vara bättre. Inte det är som att jag kommer ha någon stor fest men alltså liknande som tror jag fyller 17. Så yes, jag köpte någon sån här. Alltså det var riktigt mycket grejer man fick i. Okej, det luktar riktigt shit. Så det är som först två stycken såna här långa rosa grejer. Alltså det ska vara såna här som man kan ha som en bakgrund. Jag vet som ifall ni har kollat min nyårsvlogg så lagar vi typ sån där ish. Men det här är mycket längre. Jag kan ta upp en och se. What the fuck? Oh shit! Nej men alltså wow hörni. Det är som en sån här remsa. Den är ganska tunn då. Nej men alltså, tänk hur fint det här är mot en vägg. Okej, så är hörni. Eller vänta. Okej, jag fick tillbaka det. Ja. Men ja, så tänk de här två. Och sen är det en sån här slags... det stod att det var typ bordsduk. Men jag tänker man kan typ ha det kanske som en... Eller jag tänkte först när jag köpte att jag kunde ha det typ som någon slags matta grej. Men sen när jag kollade på bilder som folk hade haft så hade det som... bordsgrej. Okej. Nå, det här är kanske inte så bra matta. Okej, och sen så fick man med två stycken sån här. 5 millimeter gånger 10. Så det är 20 meter med sånt här. Och sen så var det ballonger. Ni ser, här är rosa. Det skulle vara rosa. Och sen skulle det vara... Oh, just det! Det är sådana med konfett. Men gud, sån här rosa konfetti. Jag vet inte hur färgen på ballongerna riktigt kommer bli. För det är som så jättegult. Men jag hoppas det inte är så farligt. Så jag är riktigt taggad för att se hur det kommer bli med det här. Nej men alltså jag är riktigt nöjd. Okej, sen kör vi det här. Just det. Så det här är den andra saken som inte är till mig. Utan den här hade jag köpt till brorsan för att jag visade ifall han skulle vilja ha den. Och han sa att jo. Så att här fram står det disappeared. Så det är bara en svart vanlig basic hoppare men den är jättetunn. Och på sådana här recensioner jag såg så såg jag att den kommer vara jättetunn. Men brorsan ville ha den ändå. För att... Här bak så är det faktiskt riktigt cool. Alltså, se.
Men alltså det här är riktigt tufft faktiskt tycker jag. Nej, alltså pausa videon ifall ni vill se vad det står. Men jag vet inte, alltså det står bara massa konstigt. Men jag älskar såna här tryckgrejer. Alltså det är så snyggt. Så att det är därför jag har den där Shawn Mendes operan i. Alltså det är inte att jag tycker om Shawn Mendes. Visst han är bra, men jag är ingen fan. Så det är inte därför jag har köpt den, utan jag köpte den för jag tyckte det var så snyggt. Det är rosa skrikiga. Alltså det är typ, det här är typ liknande. Alltså det är typ snyggt, så att yes. Ja, oh, just det. Sen har vi det här. Alltså jag har glömt bort på riktigt typ ganska mycket. Här har jag två stycken toppar. Jag tänkte att det här kanske skulle vara fina festtoppar. Så först är det en vit sån här. Alltså ni ser ju typ materialet. Jag hoppas bara det passar. Den stretchar ju, men jag vet inte. Ja. Men så det är helt enkelt en vit och sen så har det en sån här, alltså rosa färgad. Alltså den här passar ju som in ifall jag skulle ha den här typ när jag fyller 18 med allt rosa tema. Men jag vet inte vilken jag ska testa. Jag tror jag testar den vita. Så får vi se hur den ser ut på. Okej, så här ser den då helt enkelt ut. Alltså den är ganska spänd här runt. Eller alltså om man har den spänt upp så liksom blir det så här. Så jag måste typ nästan lös hela banden. Alltså den passar ju, men alltså den är väldigt som så här lös. Alltså jag känner inte att jag kommer vara så trygg i att bara ha den här på en fest. Liksom man kommer typ känna att man måste ha någonting under för att det kan typ bara få iväg. Ja, jag vet inte. Men jag är helt klart nöjd ändå. Alltså den är också lite längre, tror jag. Så den passar ju så bra till de här byxorna. Liksom längdmässigt då. Så ja, nej men alltså det här är riktigt nice. Det är liksom så här också. Det här materialet gör att det blir lite festligare. Nej, jag är riktigt, riktigt nöjd. Jag vet inte hur den där rosa kommer passa. Liksom hudtonsmässigt. Alltså den kommer ju vara snygg när man är brun. Men typ nu när man inte är brun så åker den liksom in i ens hud. Eller det liksom blir samma färg. Så att, men sen när man är brun då kommer det säkert vara riktigt nice. Men så det här två. Just det, sen har jag också köpt rosenblad. Ja, det körde jag också på. Men jag tänkte att det var fint. Det var billigt och typ det här på alla hjärtans dag. Det är liksom nice, så att det var fint. Så att jag smättar in en sån. Jag tror inte att jag behöver ta upp det mer än så här. Jag vet inte, jag tror det var typ 100 stycken eller något sånt. Jag vet inte, det står inte här. Ja. Men det var ändå, vad kan det ha varit, typ 3 euro bara. Riktigt nice. Okej, så sen så kör vi på den här. Det är då näst sista plagget. Så då, oj shit, den var ganska kort. Det är då helt enkelt en stickad tröja. Eller ni ser som, den är inte stickad, ni ser det sån här fluffigt material typ. Jag vet inte, alltså jag tycker, alltså det kommer vara typ jättesnyggt med de här byxorna jag har på mig. Bara inte toppen, eller alltså den är för kort. Men den känns jätteskön. Okej, alltså den är sån här nippa-nappa. Alltså, ni ser här, alltså liksom, om jag inte drar ner den så är det liksom så här. Alltså varsutom, varför är den så kort? Alltså jag fattar inte, men ja, okej. Men visst, ja, alltså man skulle kunna ha typ en spetsbralett under. Typ jag har en ganska snygg där det som så här går ner här. Så den så skulle man ju kunna ha. För då gör det som inte så jättemycket ifall det skulle fara upp i misstag. Men det här, alltså jag har inga under nu. Så att jag skulle inte rekommendera det här. Det är ganska risky business going on. Okej, det blev lite sämre den här. Men någonting måste ju ändå gå dåligt i en hal. Allt kan ju inte passa skitbra. Det blev en liten flopp. Jag kommer inte använda den så som jag tänkt mig. Men ja, en bralett kan nog fixa det. Och sen det sista plagget som är på väg ut här. Så har vi den här. Alltså, åh jag är så taggad på den här. Men det är då en beige väst. Jag trodde den skulle vara ljusare, lite ljusare. Ska jag lägga den här ovanpå? Ja, jag lägger den här ovanpå den här nu bara. Man ska ju typ ha en skjorta. Eller jag tänkte ha en skjorta under, men ja, så jag vet inte tycker hur snyggt det här. Ja men alltså det här är verkligen jättesnyggt. Inte med den här då. Alltså en skjorta skulle vara mycket snyggare. Just som här. Om man har upp skjortan lite så blir det som snyggare här. Det blir som så konstigt annars. Men visst man kan ju ha den utan.
Men jag tycker att sån här västar är mycket snyggare när man har en skjorta under än inget. Men det är upp till alla. Men så att den här är verkligen jättenice. Alltså jag gillar att den går som så här ut. Så den är som inte att den ska gå av här. För det gör ju som att man får lite mer femininare former typ. Ja men alltså det var verkligen jättesnyggt i de här byxorna också. Och skorna. Nej men alltså det här är på riktigt en amazing outfit. Så I love it. Och det passar jättebra till mitt hår nu. Så att alltså jag är jättenöjd hörni. Okej, och sen som jag köpt ganska mycket så fick jag en sån här extra gratis vara bara. Som jag fick välja. Så jag valde bara den här. Så det var ganska konstiga saker så att. Helt enkelt en borste. Oj, ändå lite fancy med sån där. Oj, det var jätteskön. Och den, alltså, den är ju jättesnygg. Alltså verkligen jättefin. Jag tycker den här är så mycket snyggare än typ de här Real Techniques. Men det är visst, de är ju några år äldre. Men still, det var riktigt fint. Det är ju lagade bra ändå. Men yes, det var den. Och sen till absolut sist har jag en klänning. Jag hade den här på nyår så att jag tänker att jag kanske kan lägga in ett litet klipp därifrån. Jag hoppas jag har kvar den nu. Jag orkar typ inte lägga på den här nu igen. Men så den är så här rakt fram. Och sen i ryggen är det så här. Det går så här över. Och sen är det som, vet inte, ser ni här att det är som så här går ihop. Och här vid röven också. Men den, alltså, den gick typ sönder här fram i det här bandet. För ni ser, det är ju ganska smala band. Så jag fick sy det här fast en extra gång själv. Riktigt tight så att det ska hållas. Men alltså den är jättesnygg. Alltså verkligen. Jag hade sett i en Shein-hall att någon annan har köpt den här i blå. Så såg jag att den fanns i svart. Eller en liknande. Jag vet inte om det var exakt den. Men liknande. Och alltså den var verkligen jättefin. Och den liksom gör verkligen så att ens former visas upp. Så att den är verkligen jättesnygg. Men yes hörni, det var då allt. Jag gissar att den här videon har blivit ganska lång. För att jag talar ganska mycket nu. Men jag hoppas ändå att ni har gillat den här videon. Och alltså jag är så nöjd med den här halen. Alltså allt blev riktigt riktigt bra. Förutom den här toppen. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!